riktigt bra faktiskt där genom första biten. Vi ska se om vi får någon mellantider här nu. Eller hur blir det vid första passering? Där kommer det bli när de har gjort ett varv då. Ja, sedan inne med på den inre delen då. Tarabus med sig. Här går det långsammare. Och det flyter här då. Jag tror inte vi fick någon tid här eller ser du. Spara materialet. Sen haft en mellantid där för att ja, PG har åkt undan bra, men Oh.
Janne. Máš nějakou slevu, tak to jsi tam depíkla. Děkuju to. Du har kjørt, og du har jo gledet deg til dette her sånn, nå det jo noen dager igjen da. Ja, det noen dager igjen, men dette her det alltid nervig. Det var 8 mat, det var 8 mat.